Hur kommer det sig att ni gör den här lönesatsningen just på lärare som är särskilt yrkesskickliga? För oss handlar det ju om att vi verkligen ska se till nu att vi får en bättre löneutveckling och på det sättet en högre attraktivitet för läraryrket, men också att vi förbättrar resultaten i svensk skola. Och då är det framförallt de som bidrar till undervisningen och utvecklar undervisningen som är viktiga att också få en bra löneutveckling. Men varför just de särskilt skickliga? Vad kommer det sig? De här kriterierna har ju vi arbetat fram tillsammans med parterna utifrån de mål som vi har satt upp. Att höja attraktiviteten i läraryrket, men också att få fram bättre resultat i skolan. Och då pekar man på att det är särskilt yrkesskickliga lärare som bidrar till att utveckla undervisningen som man vill premiera.